41-41 eller 51-36 eller 51-42. Beräkna area och omkrets av idrottsplatsen. Okej, vi börjar med arean. Så det vill säga, när vi pratar om arean så pratar vi om den här arean plus den där arean och plus den här arean. Om jag sätter in den här delen tillsammans med den så får jag ungefär en cirkel. Så. Och diameter på den är 54. Så diameter är 54. Och radien är hälften av den, 27. Alltså meter, meter. Så om vi räknar arean till hela, det handlar om arean till cirkel och därmed arean till rektangel. Arean till cirkel är r upphöjt till 2pi och därmed arean till rektangel är basen multiplicerad med höjden. Så har vi 5 radien. Förlåt. Radien ska det vara. Så har vi 27. 27 upphöjt till 2pi och därmed basen är 115 är multiplicerad med 54 höjden. Och det här är kvadratmeter. Om man räknar allt den här så får vi ungefär 27 i kvadrat pi adderad med 115 multiplicerat med 54. Så fick jag cirka 8500 kvadratmeter. Nu ska vi prata om omkretsen. Jag ska bara sudda bort de som jag måste sudda. Så. När vi pratar om kretsen, det är annorlunda. Vi pratar om, kan jag få en annan? Vi pratar om den här och den här. Så det blir en hel ändå. Så omkretsen är lika med omkretsen av cirkeln. Men, och den här längden bara, plus den här längden. Så därmed 2 multiplicerar med 100. 15. Och det pratar vi om meter här. Så har vi omkretsen av en cirkel är D, alltså diameter är 54 multiplicerat med pi. Adderat med 0, 2, 3, 230 meter. Och det är ungefär 54 pi adderar med 230. Och det här är ungefär 399,6 meter eller cirka 400 meter.